En liten swing för hyresgästföreningen. Ursäkta förseningen, en vi skyller lite pengar. Och hyresvärden är så sträng här, kan inte vänta ens en vecka. Och nu börjar taket läcka, försöker skriva några checker. Någonting ska det väl täcka, 1000 spänn borde räcka. Men nu snackar han om räntan. Jag jobbar 50 timmar i veckan, men övertiden verkar inte räcka. Mor och far, kan ni kanske skicka pengar? Det börjar bli lite tajt, får jag nog säga. Jag har fått besked om att bräkas, men min tjänst till att kunna upphävas har bott i andra hand. Så jag lärde mig läsa, för bostadsmarknaden är faktiskt stängt för lönerna från fabriker. Så jag började med att dra några bankirer, så ge mig pengarna. Men de ringer polisen, har sprungit sedan dess. Så säg mig varför ska det vara så svårt att få en hyresrätt eller fixa ett lån? Jag saknar både pengar och kontakten ifrån, och varken vill eller drar. Men nu knäcker de på grund av pengar. Och hyresvärden är sträng här, kan inte vänta ens en vecka. Och nu börjar taket läcka, försöker skriva några checker. Någonting ska det väl täcka, 1000 spänn måste räcka. Men nu snackar han om räntan. Jag kanske gått för mycket för lägenheten, men har knappt någon koll på fastigheten.